Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen så fördjupade vi oss i uppgifter som rörde polisen Östling och det vykort som tullen beslagtog i samband med att de gjorde husrannsakan hemma hos Östling, när den så kallade avlyssningsskandalen uppdagades. Primärt låg fokus i avsnittet på att tydliggöra hur hela denna händelse slätades över genom att man hittade någon kompis till Östling som bara skulle ha skrivit allt detta på skoj, men knappt visste var han hade fått uppgifterna ifrån. Förklaringarna blev inte ens rimliga, och Östlings uppenbara avståndstagande kring ett kryptiskt vykort, där information om fantombilden och svinet på andra sidan blir bara ett patetiskt försök att förminska och vifta bort det intressanta och rimliga kodade meddelandet som faktiskt fanns i kortet. Innehållet var trots allt en varning och en uppmaning. I denna del ska vi försöka knyta ihop säcken lite genom att följa upp en person till som hamnar en del i hetluften tiden efter Palmemordet. Något man verkligen kan ta med sig in i denna redogörelse är att man kan försöka att ha i bakhuvudet hur väl Holmér lyckades med hela mörkläggningen den första tiden efter mordet. De riktiga tomtarna som blev kvar i höga polis- och säpotjänster hade verkligen stora utmaningar att klara av att hantera saker. Att Palmeskenutredningen under många år inte gjorde någonting kan verkligen bero på att när de väl gjorde saker så blev det bara mer fel att hantera. Det är nog inte bara Engström som skulle fått benämnas elefanten i porslinsbutiken. Så, den personen vi skulle återkomma till, som även var inblandad i den mörkläggande och tillrättaläggande utredningen om svenska polisers Sydafrikaresor, är nämligen Holger Romander. Vi läser lite vad det står i dokumentet om honom och IPA. I Sydafrika, ja, som han hade kontakt med. Det var en normal IPA-kontakt och därför så tycker jag det intressanta är egentligen huruvida IPA fortfarande ska ha kontakt med Sydafrika. Man kan knappast kritisera någon enskild befattningshavare så länge man har IPA-kontakten kvar. Och högsta beskyddare utav IPA är ju faktiskt Holger Romander och det har aldrig diskuterats om man ska upphöra med de kontakterna. Så polisen i Sydafrika de har möjlighet då att vara med i IPA. De är med. Högsta beskyddare av IPA är alltså Holger Romander. Vi läser om Holger Romander på Wikipedia. Holger Axel Gustaf Romander, född 6 mars 1921 i Boden, död 25 januari 2020 på Lidingö, var en svensk jurist och polischef. Romander tjänstgjorde inledningsvis vid domstolar och departement och var sedan riksåklagare 1966 till 1978 och Sveriges rikspolischef under åren 1978 till 1987.
Så vi har Holger Romander som rikspolischef vid tiden för mordet. Men det är i slutet på 1987 som han verkligen hamnar i blåsväder. Och det viktiga i denna kronologin är att detta är mitt i utredningen av Sydafrikaresorna, då förhör med personer, där Romander nämns, hålls i november. Romanders vägran att lämna ut uppgifter sker i början av december, medan sedan utredningen om Sydafrikaresorna är klar i slutet av december. Vi börjar med att läsa ur Aftonbladet 5 december 1987. 20 poliser utpekade. De är alla på något sätt aktuella i förundersökningen. Rikspolischef Holger Romander pekar i ett offentligt dokument ut 35 personer, varav 20 poliser, som intressanta i Palmeutredningen. De har alla på något sätt aktualitet i den pågående förundersökningen avseende mordet på Olof Palme, slog Romander fast när han försökte hindra radions ekoredaktion från att få passfoton på totalt 41 personer. Men kammarrätten har nu godkänt att bilderna lämnas ut och Aftonbladet har granskat de heta namnen i förundersökningen. Enligt Holger Romanders juridiska biträde Olof Egerstedt är en del av personerna misstänkta i mordutredningen, andra förekommer som vittnen. Jag gör överhuvudtaget inga uttalanden om några spår, säger Holger Romander. Jag vill inte kommentera några detaljer. Rikspolischef Holger Romander ville inte lämna ut 35 bilder ur passregistret. Han uppgav att samtliga 35 på ett eller annat sätt var aktuella i förundersökningen avseende mordet på Olof Palme. Därmed har han pekat ut 20 polismän. De ingår bland de 35 begärda passbilderna. Polisspåret är högaktuellt. I ett offentligt dokument pekar nu rikspolischef Holger Romander ut 35 personer, varav 20 poliser, som figurerar i mordutredningen. De har alla på något sätt aktualitet i den pågående förundersökningen avseende mordet på Olof Palme, konstaterar rikspolischefen. Flera av de 20 poliser som pekas ut har tidigare varit i blåsväder. Några har dömts för misshandel och andra för övergrepp mot helt oskyldiga privatpersoner. I stort sett samtliga av poliserna har ett förflutet på Norrmalms vaktdistrikt i Stockholm. De övriga 15 personerna på listan är allt ifrån ledare för ett högerextremistiskt parti till en före detta vaktmästare. Begärde passfoton. Listan med de utpekade personerna har tagits fram av reportern Lars Borgnäs på Riksradions kanalen. Han begärde att få passfoton, som är allmänna handlingar, på sammanlagt 41 personer. Det är personer som vi stött på under vårt arbete, säger Borgnäs som länge granskat polisspåret. Rikspolisstyrelsen, RPS, svarade att 6 av personerna inte förekom i passregistret. Och passfoton på de övriga 35 vägrade man lämna ut med hänvisning till sekretesslagen. Rikspolisstyrelsen skrev samtidigt att de 35 personerna har aktualitet i mordutredningen och att förundersökningen kan skadas om passbilderna lämnas ut. Detta beslut överklagades till kammarrätten som i sin tur slog fast att bilderna skulle lämnas ut. Aftonbladet har granskat listan med de 35 utpekade personerna. Bland de 20 poliserna finns många intressanta namn. En del av de poliser som finns med på listan granskas just nu i polisstyrelsens utredning om högerextremism inom Stockholmspolisen. Några av dessa är kända för att vara mer eller mindre Palmehatare. Pistol i bilen. Åtminstone en av polismännen på listan har gripits och hörts av spanare i Palmeutredningen. Mannen som hade en revolver helt öppet i sin bil släpptes emellertid så småningom. Men enligt Holger Romander har han fortfarande aktualitet i utredningen. Några av polismännen på listan befann sig alldeles i närheten av korsningen Tunnelgatan/Sveavägen kort efter mordet. Holger Romanders juridiska biträde på Rikspolisstyrelsen, Olof Egerstedt, säger om poliserna på listan. De är involverade på ett eller annat sätt.
Jag har pratat med utredarna som håller på med detta. Är verkligen alla aktuella i utredningen? Ja. Enligt Olof Egerstedt förekommer en del av personerna som misstänkta och andra som vittnen. Extremister. Varför vill inte Rikspolisstyrelsen att passfoton skulle lämnas ut på dem som bara är vittnen? Man har inte velat skilja på de namn som är heta och mindre heta. Bland icke-poliserna på listan finns en ledare för ett högerextremistiskt parti. Han har tidigare bland annat varit egen företagare. Dessutom finns en EAP-ledare som tidigare hörts i Palmeutredningen. Palmeutredningens åklagare, Jörgen Almblad, vill inte kommentera de namnen på listan. Men han bekräftar att polisspåret inte har lagts åt sidan. Det är fortfarande föremål för förundersökning. Jörgen Almblad påpekar dock att han inte anser det så kallade polisspåret som intressant. Romander, beslutet talar för sig självt. Rikspolischefen Holger Romander vill inte lämna några kommentarer till sitt beslut där han pekar ut 20 poliser som intressanta i Palmeutredningen. Det är som det står i beslutet. Det talar för sig självt, säger Romander till Aftonbladet. Beslutet innebär så vitt jag kan bedöma att 35 namngivna personer, varav en stor del poliser, nu är föremål för utredning i Palmesaken. Nu drar du slutsatser som underlaget inte ger anledning till. Vilka slutsatser ska jag annars dra? Det som står i beslutet. Inget mer. Om du läser innantill får du full förklaring. Vad innebär aktualitet i det här sammanhanget? Slå upp det i en uppslagsbok. Jag menar allvar med frågan. Det är som det står i beslutet. På vilket sätt skulle Palmeutredningen skadas om en journalist får ut passfotografierna? Det är ju mycket självklart. Hur? Jag vill inte kommentera det mera. Är polisspåret färdigutrett idag? Det är en helt annan fråga. Den går jag inte in på. Det handlar delvis om samma personer som i ditt beslut. Ja, men jag gör överhuvudtaget inga uttalanden om några spår. Ingen orsak. Vice ordföranden i Stockholms polisstyrelse, Roland Örn, S, är förvånad över beslutet att försöka stoppa passbilderna. Jag förstår inte varför man inte ville släppa fotorna. Samtidigt har vi ju fått höra att det inte finns någon som helst anledning att fortsätta rota i polisspåret. Holger Romander undertecknade sitt beslut 15 oktober. Roland Örn och resten av Stockholms polisstyrelse blev informerad under november. Roland Örn anser fortfarande att mycket är oklart. Det har ju framkommit alldeles klart att man inte har tittat på alla delar av polisspåret. Roland Örn kräver nu åter papperen på bordet om polisspåret. Detta trots att Edenman-kommissionen just nu granskar just polisspåret. Hysch hysch. Det är alldeles för mycket hysch hysch här. Jag har sagt det förr och jag upprepar det. När det gäller polisspåret måste man lägga papperen på bordet. Det är särskilt angeläget då jag fått beskedet att spaningsledningen är övertygad om att inga poliser är inblandade. Roland Örn har inget emot att den parlamentariska Edenman-kommissionen granskar polisspåret. Men det hade ju varit enklast om Carl Cederschiöld och jag ur Stockholms polisstyrelse hade fått titta på det. Enligt den information Roland Örn lyckats komma över om polisspåret har cirka 48 poliser granskats i utredningen om mordet på Olof Palme. De flesta för att vittnen anser de liknar någon av Hans Holmers spökbilder. Det handlar om poliser inte bara från Stockholm. Den typen av tips har kommit från hela landet. Ett mindre antal poliser, cirka 6, har enligt olika vittnesmål varit synliga på olika platser av intresse under mordnatten. Det är uppgifterna om denna lilla grupp som betraktas som det verkliga polisspåret. Roland Örn i polisstyrelsen, jag förstår ingenting. Man kan lugnt säga att det är ett väldigt undvikande beteende från Romander när det gäller att förklara
hur poliserna har sin koppling till Palmeskenutredningen. Det intressanta blir att även titta på lite detaljer om de olika personerna, bara för att nu senare kunna förstå vilka personer det handlar om. Det är bara att ha med er en grundläggande fråga. Skulle verkligen alla dessa, eller många av dessa vanliga svenska poliser, vara inblandade i ett mord på en svensk demokratiskt vald statsminister? Eller är de bara delaktiga i Stejbehindövningen som anordnades samtidigt som mordet skedde? Beslutet från Rikspolisstyrelsen och kammarrättens Dom TV som upphävde Romanders beslut. Ovanpå de båda handlingarna ligger passbilderna av samtliga de 35 personer som journalisten frågade efter. 20 av dem är polismän. Enligt Romander är de alla inblandade i mordutredningen. Rikspolischefen pekade ut dem i ett offentligt dokument. Rikspolischefen Holger Romander pekar nu ut 35 personer, varav 20 poliser, som aktuella i Palmeutredningen. Aftonbladet har granskat hela listan. 1 kriminalinspektör, 40 år. Uppmärksammad för sina extrema politiska uttalanden. 2 polisman, 29 år. Jobbar vid Norrmalmsdistriktet och har dragit på sig många anmälningar om övervåld. 3 Anders, 40 år. 4 Torbjörn, 46 år. 5 polisman, 31 år. En av huvudpersonerna i polisspåret. Uppmärksammad i flera misshandelsfall. 6 Bengt, 40 år. 7 polisinspektör, 46 år. Arbetar som befäl i Stockholm. 8 före detta polis, 40 år. Beryktad under sin tjänstgöring vid Norrmalmspolisen. 9 polisinspektör, 34 år. Arbetar vid Norrmalmspolisen. 10 polisman. 11 polisinspektör, 40 år. Satt tidigare i toppskiktet i en högerextremistisk organisation. 12 kvinnlig polis, 30 år. 13 Johan, 22 år. 14 Mats, 55 år. 15 före detta polis, 33 år. Åtalad för övergrepp i tjänsten. 16 kriminalinspektör, 37 år. Kort efter mordet förhörd av Palmeutredarna. 17 EAP-ledare. Förhörd om sina förehavanden under mordnatten. 18 polisman, 29 år. Åkte i en av de polisbilar som var i centrala Stockholm då Olof Palme mördades. 19 polisman, 32 år. Arbetar vid Norrmalms vaktdistrikt. 20 polisman, 30 år. Medlem av den ökända baseballligan. 21 polisinspektör, 34 år. Var i tjänst under mordnatten. 22 januari, 28 år. 23 polisman, 37 år. Har arbetat vid Norrmalm. 24 Dan, 31 år. 25 Lars, 32 år. 26 den enda invandraren på listan. 35 år och diversearbetare. 27 ledare för högerextremistisk grupp. 62 år. 28 Ulf, 28 år. Egen företagare. 29 polisassistent, 28 år. Arbetar på Norrmalms polisdistrikt. 30 Torbjörn, 37 år. 31 polisman, 29 år. Arbetar i Stockholm. 32 Christer, 39 år. 33 Ulf, 24 år. 34 polisman. 35 polisinspektör, 46 år. Befäl vid Stockholmspolisen. För de som är insatta i andra vittnesuppgifter om olika poliser som sett i närheten av mordplatsen på mordkvällen,
så är det inte så svårt att förstå hur kopplingen till utredningen ser ut. Självklart handlar det bara om att skydda alla dessa personer från vidare problem med utpekanden. Tyvärr för Romander slår allt bakut när personer som inte alls vill bli förknippade med Palmeutredningen börjar gråta ut i tidningen dagen efter. I Aftonbladet 6 december 1987. Fruktansvärt att pekas ut så här. Utpekad. Lars Kristiansson, 46, är känd som en mycket kompetent arbetsledare. Om dokumentet som Holger Romander undertecknat säger han: man höjer kanske något på ögonbrynen när man ser sådana här uttalanden och undrar vad som menas. Poliser rasar mot Romanders dokument. Rikspolischef Holger Romanders utpekande av 20 poliser som aktuella i Palmeutredningen har skapat starka reaktioner. Aftonbladet har talat med 2 utpekade poliser som bevisligen inte kan ha varit inblandade i mordet. Det här känns fruktansvärt obehagligt. Jag vill ha en förklaring, säger polisinspektör Hans Strindlund upprört. Liksom en stor del av allmänheten kräver nu många poliser korten på bordet. Hysch-hyschet kring polisspåret har skapat onödiga misstankar och skadat poliskåren som helhet, menar de. Palmeutredningens åklagare, Jörgen Almblad, har upprepade gånger sagt att han inte bedömer polisspåret som intressant. Samtidigt har han påpekat att det uträtts mycket grundligt. Det finns inga misstankar mot någon polisman, säger Jörgen Almblad. Framgångsrik. Mot bakgrund av detta kommer Holger Romanders utpekande av 20 polismän som mycket överraskande. Aftonbladet kunde igår berätta om det offentliga dokument där poliserna tillsammans med 15 andra pekas ut. De har alla på något sätt aktualitet i den pågående förundersökningen avseende mordet på Olof Palme, konstaterade rikspolischefen. Polisinspektör Hans Strindlund, 37, är en av de utpekade. Han har för övrigt själv arbetat med Palmeutredningen under en tid. Jag blir upprörd. Jag frågar mig också i vilket sammanhang jag har aktualitet i förundersökningen. Hans Strindlund är chef för polisens gatulangningsgrupp i Stockholms city. Han har tidigare arbetat med gatuprostitutionen på Malmskillnadsgatan. Hans Strindlund har gjort sig känd för att vara mycket duglig och framgångsrik i sitt arbete. Jag tillhör nog de som upprördes mest över mordet på Olof Palme. Lång poliskarriär. En annan polis som pekats ut och bevisligen inte kan ha haft med mordet att göra är TF-poliskommissarie Lars Kristiansson, 46. Han är känd som en mycket kompetent arbetsledare och har under sin långa poliskarriär bara fått goda omdömen. Om dokumentet som Holger Romander undertecknat säger han: man blir ganska luttrad och van. Man höjer kanske något på ögonbrynen när man ser sådana här uttalanden och undrar vad som menas. Både Strindlund och Kristiansson tycker att öppenheten om polisspåret skulle ha varit större redan från början. Då skulle det inte ha riktats så mycket onödiga misstankar mot poliser, menar de. Det var när Rikspolisstyrelsen stoppade en begäran om att få ut passfotografier på 35 personer som listan med de utpekade avslöjades. Passfoton är allmänna handlingar. Rikspolisstyrelsen stoppade i det här fallet utlämnandet av fotona med hänvisning till sekretesslagen. Det beslutet upphävdes av kammarrätten. Dokumentet, en plump. Dokumentet här intill kan bli en fläck på Holger Romanders avslutande karriär som rikspolischef. I dokumentet pekas åtminstone 3 helt oskyldiga personer ut som aktuella i Palmeutredningen. Totalt pekar Holger Romander ut 35 personer. Flera av dessa känner sig idag djupt kränkta över att förknippas med mordutredningen. Listan med de 35 namnen sammanställdes av en reporter på Riksradion. Han begärde att få ut passfoton på dessa personer. Rikspolisstyrelsen satte emellertid stopp för detta.
Holger Romander motiverade beslutet med att personerna hade aktualitet i Palmeutredningen. Samma namn. Bland de 35 personerna förekommer några med samma för- och efternamn. I 2 fall gäller det mycket ovanliga namn som det bara finns 2 eller 3 av i hela Sverige. Uppenbarligen har Riksradions reporter inte vetat vem av dessa personer som är den han söker. För säkerhets skull har han därför beställt passfoto på båda. I Holger Romanders avslag på reporterns begäran står att samtliga 35 personer är aktuella i utredningen och att inga foton därför kan lämnas ut. När Romander fattade beslutet assisterades han av sin jurist Olof Egerstedt. Idag erkänner Egerstedt att beslutet var fel. 3 av de 35 personerna var så kallade dubbletter, de hade samma namn som andra på listan. Dubbletterna är inte aktuella i Palmeutredningen, men väl personerna som bär samma namn. Trots detta undertecknade rikspolischefen det felaktiga beslutet. Nekades passfoton. Samtidigt som Riksradions reporter nekades att ta ut passfoton på de 35 personerna har andra redaktioner fått ut bilder på personer som finns med bland de 35. Rikspolisstyrelsens jurist, Olof Egerstedt, hävdar att Riksradions reporter inte fick ut passfotorna eftersom de var så många. Hade han bett att få ut dem ett vid flera tillfällen skulle det inte ha mött något hinder. Vi anser att det inte kan göra så mycket skada om ett passfoto lämnas ut. Men lämnas flera ut blir den sammanlagda skadan stor, säger Rikspolisstyrelsens jurist. Spaningsledningens talesman, Ingvar Eriksson, hävdar till skillnad från Holger Romanders jurist att alla 35 personerna är aktuella i Palmeutredningen. Han menar att även de så kallade dubbletterna är aktuella. Om jag skickar in en lång lista över namn på personer så blir alltså alla aktuella i Palmeutredningen. Gör du en lista över många som det har talats om i Palmeutredningen och sedan plockar med några namn till så blir alla aktuella, säger Ingvar Eriksson. Trots att flera av de 35 personer som Romander säger är aktuella i utredningen känner sig utpekade så är Ingvar Eriksson av en annan uppfattning. Rikspolischefen har inte pekat ut några. Hans uppfattning liksom åklagarnas är att det inte finns några misstänkta poliser. Så det gick inte så bra att skydda poliserna genom att knyta dem till utredningen. Nu blir även juristen inblandad för att Romander ska ha någon att skylla på. Såklart får Romander till slut backa för att allt inte ska bli för pinsamt för honom och hela historien kan som vanligt bara slätas över. Vi läser i Aftonbladet 7 december 87. Romander backar om dokumentet. Alla utpekade är inte aktuella i utredningen. Rikspolischef Holger Romander kommenterar idag sitt dokument som pekar ut 35 personer som aktuella i Palmeutredningen. Han medger att inte riktigt alla 35 är aktuella i utredningen. Men framförallt så var beslutet inte enligt gällande rätt. Kammarrätten har ju ändrat på det, säger Romander Aftonbladet. Flera oskyldiga som pekats ut har känt sig kränkta av Romanders dokument. Alla dessa har fått stämpeln på sig att ha aktualitet i den pågående förundersökningen avseende mordet på Olof Palme. Beslutet har undertecknats av både rikspolischef Holger Romander och Rikspolisstyrelsen verksjurist Olof Egerstedt. Holger Romander, det är Egerstedt som skrivit beslutet. Olof Egerstedt, jag har bara biträtt Romander juridiskt. Passfoton. Hela historien började med att reportern Lars Borgnäs på Riksradions kanalen begärde att få ut passfoto, som är allmänna handlingar, på 41 personer. På Stockholmspolisens registerhotell väckte listan med de 41 namnen en häftig reaktion. Över hälften av namnen var poliser. Registerroteln skickade därför listan vidare till rikspolischefen. Så här gick det sedan till när Romander och Egerstedt satte ihop sitt omdiskuterade beslut. De hade en lista framför sig med 22 poliser och 19 andra personer.
De kunde samtidigt konstatera att många av de namngivna, men inte alla, var aktuella i Palmeutredningen. 6 personer behövde de inte bekymra sig för. På dessa fanns inga passfoton. Återstår 35, varav 20 poliser. Romander ville till varje pris skydda dessa personers integritet. Men någon tillämplig lag för att förhindra att fotona lämnades ut finns inte. Integritet. Det var då man kom på idén att skriva att ett utlämnande av bilderna skulle kunna skada förundersökningen. Med den motiveringen kunde sekretesslagen tillämpas. Vårt syfte var integritetsskyddet. Vi ville utnyttja de möjligheter som fanns, säger Holger Romander. Ett litet problem återstod bara, alla var inte aktuella i utredningen. Åtminstone några personer hade aldrig någonsin omnämnts i hela Palmeutredningens historia. Ja, det gäller bara några få. Det har inte någon större betydelse. Vi ser i de stora linjerna, säger Holger Romander. Därmed var beslutet klart. Några bilder skulle inte lämnas ut. Det hela undertecknades av rikspolischefen och juristen Olof Egerstedt. Men kammarrätten gjorde, inte helt oväntat, en annan bedömning. Ännu en gång överöses alla som läser tidningen med efterkonstruerade bortförklaringar och moment 22 beskyllningar på andra personer. Allt i den mörkläggande Palmeskinnutredningens tydliga mönster. Kvar lämnas förstås alla med frågor om vilken koppling många poliser har till Palmemordet. Men inte heller det är några som helst problem, eftersom man gärna vill att svenska poliser ska misstänkas, därför att det spåret går att kontrollera och påverkar inte alls det kalla krigets balans ute i världen. Men denne Romander är dock inte ointressant i den position han har och vad han varit delaktig i. Året efter berättar Romander i KU-förhör en hel del matnyttigt att väga in och ta med sig vidare i utredningen. Konkreta och sakliga belägg som man yppar efter att han inte längre är rikspolischef. Vi citerar från boken Inuti labyrinten. Säpo och CIA. Historien om ett beroendeförhållande. När förre rikspolischefen Holger Romander hördes i KU den 3 augusti 1988 i samband med Ebbe Carlsson-affären poängterade han att samarbetet med utlandet var livsviktigt för Säpo. Sven-Åke Hjelmroth och jag lade ner mycket möda på att tillsammans bygga upp och vårda internationella kontakter. Därför att verksamhetens effektivitet står och faller med detta. Det finns en del människor som tycker om att kritisera säkerhetstjänsten, rätt många för den delen, och då säger de så här: ja, det må vara att man nu har kunnat sätta fast en hel del spioner under det senaste decenniet här, men det har de ju inte gjort själva. Det har de fått hjälp med av andra tjänster. Ja, men det är just det gäller, att ordna förutsättningar för att få informationer. Dessa kommer inte gratis och automatiskt ifrån andra tjänster. Det förutsätter att man på alla nivåer och inte minst på chefsnivå bygger upp ett förtroende till dessa tjänster. De vet att man kan med förtroende överlämna uppgifter och man kan måhända också få någonting igen. Det är så detta spel går. Ingen polis kan ju arbeta utan att få informationer från något håll. De skapar man inte av sig självt. Och dessa informationer som man får från främmande tjänster är naturligtvis helt avgörande, inte minst på terroristområdet men också på andra områden. Det är ju så att mycket av den värdefulla informationen kommer genom avhoppare. Och Sverige är ett för litet land för att ta emot avhoppare. Vi är beroende av att få informationen från annat håll. Om trovärdigheten genom vad som har inträffat har äventyrats så är detta mycket allvarligt för svensk säkerhetstjänst och därmed också för en del av det svenska totalförsvaret. Med främmande tjänster menar naturligtvis Romander de västliga underrättelsetjänsterna. Och bland dessa är givetvis amerikanska CIA något av storebror. Därför kan det Romander säger i praktiken sammanfattas så här: det är livsviktigt för svenska Säpo att ha CIA:s förtroende.
Om detta förtroende skadas är det mycket allvarligt för det svenska totalförsvaret. Hur oerhört beroende Säpo är av CIA framgår av en incident som inträffade 1979. Den 4 februari det året grep Säpo en poliskommissarie misstänkt för spionage åt Irak. Kommissarien, Hans Melin, arbetade på Stockholmspolisens utlänningsrotel och hade lämnat uppgifter till Irak om ett 70-tal irakiska medborgare som sökt politisk asyl i Sverige. Utredning visade att Melin ända sedan 1965 också lämnat personuppgifter om svenskar och amerikanska Vietnamdesertörer till CIA och FBI. Till exempel hade en tilltänkt svensk ambassadör i Washington, Yngve Möller, stoppats på grund av informationer som Melin lämnat till CIA. Den dåvarande folkpartistiska minoritetsregeringen var blåögd nog att lämna en skarp protest till USAs Stockholmsambassadör. Amerikanerna reagerade häftigt. DN den 24 oktober 1989 beskriver vad som hände. Den amerikanska spionorganisationen CIA stoppade i februari 1979 allt underrättelseutbyte med Sverige. Som en följd av beslutet lamslogs vitala delar av Säpos verksamhet under en längre tid. Amerikanerna ville sätta Sverige på plats, säger en källa som följde händelseförloppet på mycket nära håll. DNs uppgifter om hur länge förbindelserna mellan CIA och Säpo låg nere varierar från ett halvår upp till 2 år. En källa på Säpo sätter den här händelsen i samband med kontraspionagets bristande effektivitet under åren 1979 till 82. Det var först under 1982 som Säpo på allvar började komma till rätta med Sovjetunionens spionage här i landet. Spionavslöjandena det året har sedan följts av en rad lyckosamma år för kontraspionaget. En bidragande orsak skulle ha varit att kontakterna med CIA på nytt hade börjat löpa friktionsfritt. Säpo fungerar tydligen inte utan uppbackningen från CIA. Mullret från storebror i väster fick den svenska regeringen att retirera med svansen mellan benen. Hans Melin åtalades inte för den olovliga underrättelseverksamhet han bedrivit för USAs räkning. Åtalet begränsades till spionage för Iraks och Sovjets räkning. Frågan är om Säpo överhuvudtaget brytt sig om att ingripa om kommissarien hållit sig i skinnet och enbart spionerat för amerikanerna. På hösten 1990 gick förre befälhavaren på det svenska spionfartyget Orion, Björn Eklind, ut i pressen och hävdade att svensk underrättelsetjänst egentligen inte arbetade för nationella intressen utan snarare för det västliga underrättelsekomplexet med USA i spetsen. Eklind intervjuades i DN den 29 oktober 1990. Sovjetisk ubåtsverksamhet har fått stå tillbaka som mål för svensk underrättelseinhämtning, trots att det varit av stort nationellt intresse. Istället har en kartläggning av det sovjetiska luftvärnet i Baltikum prioriterats för att passa in i samarbetet med USA. Och på DN Debatt den 13 november 1990 skrev Eklind: underrättelsesamarbetet med USA har gått långt utanför de ramar som vår politiska ledning dragit upp. Viktiga funktioner inom det svenska säkerhetspolitiska systemet, kanske till och med svenska militära förband, ska inte dirigeras av amerikanska underrättelseintressen. Att man inom säkerhetspolisen inte såg lojalitet mot regeringen som sin främsta skyldighet fick Carl Lidbom erfara. På sidan 50 i sin bok skriver han: när jag vid ett besök på Säpo tog upp frågan om behovet av tätare kontakter med regeringen och av att regeringen lärde känna nyckelpersoner på Säpo så pass att de kunde ha ett på personlig erfarenhet grundat förtroende för dem, högg Sune Sandström genast in i samtalet: ja, men det är lika viktigt att Säpos ledning har förtroende för regeringen. Jag skulle tro att även andra Säpo-chefer än Sune Sandström inbillat sig att de haft ett självständigt mandat att vaka över rikets säkerhet, oavsett vad regeringen tycker om deras agerande i det ena eller andra avseendet.
Hur säkerhetspolisen samarbetade med systerorganisationer var heller inte något regeringen behövde veta. Det internationella samarbetet mellan säkerhetstjänster är ofta mycket känsligt från sekretessynpunkt. Samtidigt kan det också vara politiskt känsligt. Det har förekommit att Säpo ställts inför mycket ömtåliga och minst sagt diskutabla propåer i frågor av detta slag och valt att inleda ett samarbete utan att regeringen haft en aning om det. Sekretesskäl gör att jag inte kan vara tydligare. Men jag kan försäkra att det inte varit bra. Av dessa exempel kan man ana att Säpo anser sig arbeta för en mäktigare herre än den svenska regeringen, det västliga underrättelsekomplexet. Och det är mot denne herre man i första hand känner lojalitet. Lidbom berättar om en episod i samband med Yasser Arafats besök i Stockholm hösten 1988 som belyser detta. När de palestinska gästerna var på väg till Stockholm fick det svenska Säpo tips från en utländsk underrättelsetjänst om att en efterlyst terrorist befann sig i Arafats sällskap. Man förväntade sig att svenskarna skulle gripa vederbörande så fort han satte foten på svensk mark. Hade Säpo fått som de ville, skulle varenda en i den palestinska delegationen ha kroppsvisiterats och utsatts för en närgången identitetskontroll innan han släpptes in i landet. Hade de hittat den efterlyste skulle de ha gripit honom. Man kan lätt föreställa sig vilken effekt detta hade kunnat få på våra försök att medverka i fredsarbetet och på förtroendet för den svenska regeringen i detta sammanhang. Nu lyckades UD lägga band på Säpos iver. Det skedde ingen olycka. Informationen från den utländska underrättelsetjänsten lär för övrigt ha varit felaktig. Men någon grundligare kontroll av den saken gjordes inte. Notera arrogansen. Den svenska regeringens bedömningar och intressen väger lätt när en utländsk systerorganisation på lösa grunder ber Säpo ingripa. Man ser konturen av en organisation som betraktar sig som en kugge i ett stort hemligt överstatligt maskineri, vars främsta uppgift är att försvara de politiska och ekonomiska intressen som har makten i västvärlden. Alla rörelser som radikalt försöker förändra status quo, som till exempel miljörörelsen, övervakas noga. Om någon radikal rörelse, oberoende av om den arbetar med demokratiska metoder eller inte, hotar växa sig stark, infiltreras den i hemlighet och manipuleras. Här finns det verkligen mycket intressant att väga in. Så för att summera. Även om det sitter en klantig rikspolischef och försöker se om sitt eget hus. Hjälpa till att skydda sina anställda för vad som kan hända genom att eventuellt hindra Borgnäs och andra som kanske ville kunna visa bilder för vittnen han träffade och intervjuade i Stadsradions kanalen. Något som troligen hade orsakat nya svåra situationer att hantera om vittnen identifierat poliser på stan från mordkvällen. Visst kan man även förstå att han då väljer att neka hela förfrågan, sekretessklassa uppgifterna för att slippa peka ut vissa specifika personer. Men att då just hänvisa till att de är aktuella i anslutning till Palmemordet är såklart inte fel i sak, men ni förstår samtidigt hur fel det då blir när andra oskyldiga blir indragna. Men, märk väl. Det är ofta formuleringen, inblandad i mordet, som trots allt nyanserar argumenten. I sak är ju även det rätt, men med Lars Kristiansson, som jag trots allt tror är en av de märkliga polischeferna på mordkvällen, trots att jag tror han stavar Kristiansson, med bara ett S, så förklarade både att de trots allt var delaktiga i saker runt Palmemordet, men ingen delaktighet i själva mordet. Att just Kristiansson är en av de personer som får ersätta en hederligare kommissarie, Åke Rimborn, säger en hel del om vilken skillnad det fanns mellan de olika personer som var delaktiga i övningen och inte på mordkvällen. Men när det gäller just Säpos koppling till CIA så är det intressant att det var 1982 som relationen mellan Säpo och CIA förbättrades igen, samma år som Sydafrika gick med i IPA vid konferensen i Wiesbaden.
Samma år som polismästaren i Stockholm, Hans Holmér, inrättade 4 så kallade gatuvåldsgrupper i Stockholm för att få bukt med det ökade gatuvåldet. Flera av dessa poliser utmärkte sig och ertappades med kontroversiella metoder och övervåld och blev kända för att ingå i baseballligan. Om det verkligen fanns en koppling till att CIA ville öka inflytandet i svensk polis och säkerhetspolis får väl alla dra sina egna slutsatser kring. Men de klara och tydliga styrkeförhållanden säger en hel del om vad som kan ha skett i samband med mordet. Sverige, eller kanske bara Säpo, har alltså ett möjligt ohälsosamt förhållande till amerikanska CIA i en uppenbar beroendeställning som jag inte ens bedömer bara sträcker sig till ett inofficiellt NATO-medlemskap, som var fallet vid tiden för mordet. Det har varit tydligt under lång tid hur Säpo endast kunnat fungera med hjälp från väst. Om svensk socialdemokratisk politik, med Palme i spetsen, sedan lång tid tillbaka även flörtat med öst, även om Palme visste vilka de stod närmast, kan många andra varit mer östorienterade. Vi minns ju hur tongångarna lät från västs sida i samband med Arnold Sundqvists redogörelse som utspelade sig kort tid innan mordet. Hur USA krävde att flera politiker i regeringen tvingades vara med när Olof skulle få sitt ultimatum från USA. Vilka uppenbara hot, med tunga ekonomiska och militära repressalier som väntade om inte Olof gick USA till mötes. Det behöver man också försöka väga in när man försöker förstå vad Sverige gjorde och vad CIA möjligtvis tvingade Sverige att göra. Hade möjligen Sverige något val? Hade Säpo något val? Var det CIA som mer eller mindre kontrollerade och styrde svenska Säpo vid tiden för mordet? Är det därför som personer med utländsk utseende visat sig, som inte ens ber om ursäkt, när han springer omkull vittnet Robrandt, samtidigt som han syns redan vid mordplatsen på natten? Hur en person skriker något om bilen på tyska i en walkie-talkie i närheten av mordplatsen vid tiden för mordet, som Skelleftehamnsmannen rapporterar om. Man måste då faktiskt på nytt ändå ställa sig relevanta frågor i denna kontext. Så jag delar med mig av några tankar och frågeställningar, för att i alla fall visa på hur man hela tiden ska utmana sina egna, möjligtvis förenklade och naiva tankar, om vad som ligger bakom, och vad som kan ha hänt. Var det möjligtvis CIA som låg bakom mordet ändå? Som enkelt utnyttjade sydafrikanska regimens agenter för att mörda en jobbig statsminister, som bulvansmugglade vapen till Iran, som USA hade exportrestriktioner till. Med tanke på vad som händer med mordförsök på amerikanska presidentkandidater nu för tiden, där saker uppenbarligen inte gått rätt till. Är det så att man visste att sydafrikanska agenter var på gång att genomföra något, men vägrade att informera eller avbryta, eller kanske till och med påtvingade en samtidig stay-behind-övning för att lyckas ta bort Palme, utan att lillebror Sverige kunde göra något? Att helt enkelt dölja mordet i den topphemliga övningen som direkt hade utsatt Sverige för ett omedelbart hot från ryssarna. Tvingade man Sverige att helt enkelt bara släta över situationen, nu när statsministern ändå var avrättad av en iskall yrkesmördare? Hur tvingade var man att peka ut en enskild galen gärningsman? Eller var det bara en tidigare genomförd handling man tipsade om, som i fallet med mordet på JFK 1963? Var det CIA som låg på om att se till att döma en svensk oskyldig blandmissbrukare från Sollentuna för mordet? Hur man via media dömde honom ändå, trots att han blivit friad i hovrätten? Var man verkligen i denna desperata och knähundsliknande situation, hela vägen ända in i Säpo, för att man förstod vad priset skulle vara, att avslöja CIA:s inblandning? Var priset att förlora försäljningen av Volvo-bilar i USA, att inte längre kunna utveckla och tillverka egna stridsflygplan? Det pris som var alldeles för stort för ett kallt litet land i norr, med en mäktig stor fiende i närheten, bara ett Finland bort. Man måste såklart i alla fall överväga alternativet, att Sverige som nation blivit lurad och bedragen.
Är det därför vi får hoppas på att Trump vinner valet i år, för att om möjligt kunna som befolkning få reda på vad som finns i den djupa statens arkiv, over there? Vilken inblandning som den amerikanska djupa staten haft i mordet, eller bara i mörkläggningen? Är det därför som klägget i MS Media är så desperata att fortsätta mörklägga Palmemordet? Genom att referera till amerikanska MS Media när det gäller allt som händer i USA. Vad tror ni andra? Är det något vi ska återkomma till framöver? Nu tror jag än så länge fortfarande på ett misstag av att svinet på andra sidan mer eller mindre hade ett personligt agg mot Palme med tanke på allt som hänt innan och att ingen visste om vad som hänt i grekiska övärlden tidigare. Att det bara var ett misstag att inte informera regimens företrädare om vart Palme och Sverige egentligen stod. Men man måste även försöka utmana sig själv och sina befintliga teorier och tankar när ny information kommer till som tydligt kan vara relevant i kontexten. Som kan beskriva ett beroendeförhållande som även kan påverka bakomliggande motivbilder. Parallellerna med USA finns även på flera plan. Om ni missat utfrågningarna med den sparkade chefen för Secret Service, Kimberly Cheadle, så finns det mycket att gräva ner sig i för en person med vittnespsykologisk kunskap. Svaren, eller rättare sagt avsaknaden av öppenhet och transparens, är avslöjande och uppenbar. Med tanke på vad vi har lyft fram om olika roller och befordran av poliser genom åren så går det inte att undvika att lyfta fram just positionen rikspolischef, när vi nu möjligtvis har en ny inkvoterad naiv skyltdocka i Petra Lund som mörkläggande Leif G.W. gärna sitter på bästa sändningstid i statstelevisionen och trycker på har en bred politisk backning som bara kan förstöras av Sverigedemokraterna. Blir det inte väldigt tydligt för alla att en av mörkläggningsgeneralerna är väldigt orolig för att sanningen ska komma fram? Att han faktiskt i och med detta lyfter fram att alla andra partier egentligen står bakom en fortsatt mörkläggning av kommissionsdelaktiga Petra. Den tidigare riksåklagaren Petra, som möjligen till och med låg bakom, eller i alla fall, hade alla möjligheter att stoppa den sjuka tragikomiska helomvändningen som gjordes när åklagaren Petersson var tvungen att helt skifta fokus. Från att förhandla med Sydafrikerna om amnesti, som verkligen var det kommande besked i åtalsfrågan, men som istället blev det locket på för nationernas bästa. Istället fick åklagaren sitta med dumstrut och högläsa ur sagoboken om Engström som gärningsman, som en helt orimlig förklaring bakom mordet för hela den förklaringstörstande svenska befolkningen med sitt kollektiva öppna sår. Det som också gjorde bort oss inför hela världen.